Anfield to F5's taxiing. Och så är det vänster höger här som gäller. Enfield flight, taxiing runway 04. Har vi någon ATC eller bara traffic? Nej, det är liksom hederssystemet, mer eller mindre. Att man visar hänsyn. Det blir som till traffic, det vill säga att hända. It's okay, it's balanced. Anfield flight 2X F5s taking off runway 04. And cat's heading off to the northeast to go deal with a couple of C-25s, and I will return. Copy, thanks. Squinks checking in with the Napa traffic, taxiing to runway 4. Bromsar. Och full gas. Läpp. Shooter roterar. Det står nämligen någonting rakt framför oss här. God damn it! Var han inte på ATC-kanalen? Krockar vi in i något? Nej. Gear up, shooter. Unknown Vigan, please state ATC intentions next time, please. Det är någonstans runt ett rent mirakel att vi inte kraschade in i killen. Jag höll på att kolla, jag hade glömt att både ställa upp fram däcket. Grön rök klockan 12. Jag går in och lägger in kursen så fort som jag har ett någorlunda stabilt flygplan. Grön rök, vad innebär det? Grön rök är vårt. Rött, röd rök är fienden. Vi har tagit över flygfält längs med vägen, så om soppan skulle börja tryta så har vi i alla fall... An upper tower, Ford 3-1. Taxi to runway 042 Harriers, 1 Mirage. Vi kan slå ut. Jo då, det där är nog fientlig SAMS. Ja, yeah, whatever that SAM unit is, it's behind the building. I don't have eyes on it. Copy, I'm trying to look from the south. Enfield flight engaging. Okej, du är lera med luftförsvar. Maybe not even that far, maybe less than that. Du vet att vi sitter på RWR nu, va? Nej, det vet jag faktiskt inte. Precis ovanför RWR på höger sida så ser du att det är två rader med fem knappar i varje rad. Japp. Du har power nere till höger. Där, tack så mycket.
Och så ska du då se i under om det... Där fick upp en haksajt. Min klockan 7. Din klockan 7 kan mycket väl vara friendlies. Precis, men det är den där jag har uppe på min... All right. Men vi håller utkik rakt fram där det kan finnas fler mål. Håll utkik på helikoptrarna här därför att det finns vänskapliga helikoptrar. Egna helikoptrar finns i området. I'm hunting for that SAA. Oj, jag har en mycket precis med fler. Fan också. Okej. Det verkar som att jag drar på mig eld ifrån skogsdungen där. Japp. Sam launch, Sam launch! Aircraft out over the water south of Kras. I think it's being fired on by Sams right now, but there's somebody out here. Yeah, it's with two F5s being fired upon. Fan! Jag lyckades fälla allt. Jag skulle egentligen ha bara fällt mina pods, men jag lyckades fälla allt. God damn it. Jag förlorat mina raketer. Jag får köra guns. Vi går tillbaka till Crash och ladda om annars. Jag kör en gun run, sen så sticker jag tillbaka och laddar om. Jag har tally på dig. Alright, I am more or less out of fuel, so I am going to RTP. Oh, I'm hit. JK, are you recovering? Strafing runs at Maykop. What airfield are you recovering at? Hopefully Maykop after I go shoot the shit out of all. If you can hold off for 3 minutes, I got 8 CVs I can put down there if there's any ground units. Yeah, we can do that. I'll run down there and be the distraction when the drops are falling. Jag drar och laddar om. That'll work. Perfect. Alright, I got the airfield just off to my 9 o'clock. I'm ready to go in whenever you tell me to go. Ja, jag tror inte du ska köra jättesen A, men det finns en jättesen selection som finns under den. I'll let you know whenever, så jag tror man väljer vilken plan man ska släppa. Jag är basically on final. Okej. Okay. I'll let you know whenever I'm 5 miles out. Du, yes. Lever du fortfarande, eller? Nej, jag blir nöjd. I do have eyes on the field right now. Okej. Okay. Jag drar till... till Krasnodar och laddar om. Om där finns en omladdning att få. Alright Zelly, I'm up in the cons. If you look west of the airfield, you'll see me. Enfield flight RTB. You're in the sun, I can't see you from here. Alltså du får gärna hoppa in i en ny, men jag vill behålla det här planet så länge som jag faktiskt kan flyga det. Dessutom borde omladdningen ta ett tag för mig, så det... 911 Manchester, RTB. Remnants right there in the middle by the, Yeah, I see he's firing on the Sam. He's shooting at helicopters, I think. I'm diving in on that guy now. I'm getting out of here, I got nothing left.
take off Krasnodar Center. Så, då är jag i luften igen. Men som sagt, Krasnodar har gott om ammunition, bränsle och allting sånt där. Så det är bara att... CBU's away. Det är bara att landa där om du känner att du har behovet. Uppfattat. Enfield flight rolling in. De förbannade Sam. Får se om jag sköt för tidigt där. Det är mycket möjligt att jag gjorde. Spectre on final to cross the Nodara Center. Enfield flight Winchester. Någonting sköt tillbaka på mig i alla fall, så någonting gjorde jag rätt. Och du lever fortfarande. Tills vidare. Jag återgår Krasnodar Center för omlandning. Såvida inte du vill ha jakteskort inne mot målet, men jakteskort finns redan rätt mycket av i området. Napa traffic call 31 taxi to position 04 in Napa. Oh shit. What do you say? Krasnodar final approach. Hörde du mitt meddelande på 253? Jag hörde. Jo då, den här landningen gick mycket bättre faktiskt. Snyggt. Enfield 1-2. Yes, we're close. Uppfattat. Jag startar. Jag är på Angels 16. Uppfattat. Så du har lite grann att jobba på där. Du är på Crash C Center, eller? Yes. Jag tycker snart att jag är på det senaste. Vad attackerar du då? Attackerar startbana vänster. Jag tycker mig se någonting parkerat där. I could be in fact. Någonting exploderade på apron.
Jag ser en IL-76 där, eller en A-50 där, ja, nedkämpar. Enfield flight rolling in. Och sen de här flygplanen som stört mig. Allting går att ha sönder. Det är väl bara lite eldkraft. Ett av dem brinner i alla fall. Jag fäller raketkapslarna, går in med guns en sista gång, sen återvänder Krasnodar. Jag uppfattar att jag har fortfarande ammunition kvar, så när det ser ut. Alltså kojerna är redan nedkämpade. Samt en kedje, for good measure. Jag har attackerat den 3 gånger nu. Sen har det kommit nya sekojer i och för sig, men... Ja, jag har sett 2 stycken på Apernet att attackera dem. Jo, det här är verkligen RTB just nu. Var jag? Famous last words, det är en helikopter på min plan. Vad fick dig? Jag vet inte, men jag flög och tittade på en helikopter som inte var värd. Jävla tunguska igen, såklart. Okej, allting är inte tömt. Runt soften förra månaden. Det är uppfattat, min gode kamrat. Och bromsskärm. Markerar det på. Box 2. Nej, men jag kan faktiskt inte klandra dig för att välja Viggen med tanke på hur lång taxingen sträcker och hur lång tid det faktiskt tar att starta den förbannade F5-man ibland. Ja, nej, det sega var ju att flyga dit snarare och gjort det 3 gånger nu. När jag skjuter tar en ganska sånt jävla kul, men får liksom ingen varning, ingenting, man bara pam. Enfield 1, take off runway 23, Krasnodar. Jag tror Viggen är lite snabbare också. Möjligt.
there's one C2 site northeast of Maykop. Map traffic, code 3-1, clear the active 04, departing the area to the southeast. Telemix, Telemix! What are you loaded with? It's a PQ9, there's four of them. I got the C24 site as my target. Tell me, miles left. Swedish miles. Ah, egna truppar är beskjutna ur flygplanen på fältet. Enfield 1 rolling in, Tally MiG 21. Ah, för lågt. Så stänger vi av två pylons, sådär. Jag suppressar flygplan på Maykop just nu. Vi är över vattnet i Question Bar. Uppfattat. Rullar in. Fan, det var för högt. Börjar nästan bli mörkt. Okej, så står vi på yttre piloner också. Så där, då ska vi se om vi inte kan få. Det är inte att jag råkade ladda övningsstaketer igen. De är blå. I alla fall så gör det jag skjuter inte tillräckligt mycket skada på de här planen. Guns. I go 35 seconds out. Kollar bränslenivåer, de är okej. Thank you.
Enfield flight rolling in with guns. Active aircraft on Maykop tarmac. Taking fire. Say again. Taking fire. There's a traffic jam at Maykop. Helicopters should be clear. Fan också. Nej, vänta, det där var en fientlig helikopter. Fientlig helikopter. God damn it. Ja. Two unknown enemy helicopters above Maykop. Lämna helikoptrarna till mig. Stand by Fox 2. Mina koordinat tog mig till Maykop, och det var inte meningen. Jag kan väl kan sätta två stycken. Här är helikoptern, han laggar järnet för mig alltså. Alltså det är tur att någonting är galet med mina sidewinders, därför att... Ah, nu vet jag vad det är som är galet, så... Därför att hittills har de liksom laggat sig bort från mitt siktesfält här. Tall i väggen. Vad träffades du av? Kylka! Jag har flugit omkring här i evigheten, varför skjuter ingen kylka på mig? Jag vill bara neka den hela tiden, alltså. Någonting finns på startbanan. Stand by guns. Jag blev också träffad där. Jag förlorade vingen. Och kan inte skjuta ut mig.